Hej alla barn och alla elever på Innovita skolan. Kolla vilken fin t-shirt jag har på mig. Jag heter Carolina Klyft och jag är verksamhetschef för Generation Pep. Jag har också hållit på med friidrott en gång i tiden och tävlat en hel del ute på arenor. Men det var länge sedan nu, så det tänker vi inte så mycket på nu. Nu ska vi fokusera på er och jag tycker det är så kul att er förskola eller skola har valt att satsa mer på en balanserad hälsa där man kan få in olika delar i vår vardag med rörelse, avslappning och hälsosam mat som en del av skoldagen. Och det är faktiskt någonting som är avgörande för att vi ska kunna koncentrera oss bättre, bli gladare och piggare och faktiskt klara av skolarbetet på ett bättre sätt. Och vi på Generation Pep, vi ser fram emot att samverka med er och att följa er till att bli en mer aktiv skola och fokus på också bättre kost. Och det kanske också kommer kunna leda till att ni kommer bli en certifierad Generation Pep-skola framöver. Det ser vi mycket fram emot. Och på måndag, då är det dags för er att börja er hopprepsutmaning. Då kommer ni utmana varandra på olika sätt, skolorna emellan, genom att samla hopp. Och nu får ni faktiskt heja på mig, för nu ska jag faktiskt få testa och hoppa med era grymma hopprep. Så nu kör vi! Lycka till!